Tjenare och välkommen till den här nya videon. Det är onsdag, vilket innebär att det är dags för Crash Bandicoot. Åh herregud, jag som alltid är lika taggad. Är du helt ny på den här kanalen vill jag bara påminna dig att trycka på prenumerationsknappen för att inte missa några av mina videos och självklart för att ge mig support. Är du redan prenumerant eller väljer att trycka på prenumerationsknappen vill jag säga till dig tjenare och välkommen. Tack så mycket för supporten. Ja, som titeln lyder, det är det vi ska göra idag, det är de banorna. Men innan så vill jag även säga att nästa onsdag kanske inte det blir Crash Bandicoot, utan det kanske blir ett annat spel. Men vi får se, men självklart kommer jag spela Crash Bandicoot 4 när den kommer ut. Alltså, believe me, ni kommer få hänga med mig när jag testar det här spelet. Men jag tycker att vi kör igång. Okej hörni, nu är det dags att köra och hallå, jag får inte ens ta och andas innan vi kör igång. Och ska vi försöka ta alla lådor? Jag vet inte! Okej. Oh my god. Okej, checkpoint. Åh herre... Nu kör vi. Och jag som har problem med rösten. Nej, jag gör fel. Okej, nu kör vi. Okej. Tyst. Oh my god, nej, jag missade. Okej, strunt samma. Oh my god. Okej, jag klarade den delen. Snälla. Oh my god. Okej. Är den här snart slut? Snälla, jag behöver. Ah, en gris. Eller var det en gris? Åh nej, jag blev lurad där. Okej. Kär. Oh my god. Och här behöver jag inte. Här rör jag mig där. Alltså, har ni kört den här banan? Det här är stress på högsta nivå. Okej, grisen! Och nu ska jag inte bli psykad. Nu är det bara att köra så. Oh my god. Okej. Ja! Kunde ha gått ner. Oh. Nu blir det mycket tagning här. Okej! Det var nära att jag missade. Jag kan inte ens prata. Jag blir... Okej, grisen. Nu hoppar jag över dig. Nu ska vi gå under grisen. Och sen... ska vi gå under? Va? Jag blir nu irriterad. Jag testade att gå över och då gick det inte. Och jag testade att gå under och det gick inte. Snälla. Man blir ju lite så här taggad när man hör musiken. Okej. Under, och nu kommer, var den här grisen som är komplicit? Oh, jag klarar det! Oh my god! Nej! Oh no! Klarar jag den? Oh my god, jag fick för mig att jag inte klarar den! Oh my god! Okej, next bana. Okej, nästa bana är det, och det här känns awesome! Okej, då är det bara att vi hoppar, akta, andas, livet. Okej, så ska vi hoppas på att ljudet finns kvar när jag ska redigera. För jag har nämligen kört en annan bana då jag typ förstörde sönder min röst. Och nej, den videon blir inte av för att min inspelningsprogram bestämde sig att inte spela in mig. Kan det vara så att jag skrek alldeles för mycket att det inte kom med? Det vet vi inte. Oh my god. Okej. Apan är här och är jobbig. Oh my god. Okej. Det var 100 år sedan jag körde den här. Det var när vi hade en annan PlayStation. Och så jag kommer inte se ihåg hur den här banan ser ut. Så, ja. Okej. Fan.
fantastiskt. Fantastiskt, vi har 21 liv och det känns awesome. Okej. Och så studs, studs, studs. Oh my god. Oh my god, okej. Härligt, alltså vad mycket liv det finns här. Vi har redan fått 2 liv här och den här väntar på att stänga käften. Okej, nu kör vi, nu. Oh my god, oh my god, okej. Nu ska vi akta oss med den här fisken. Och blam. Okej. Alltså, herregud. Oh my lord. Ah, okej, där ja. Och den här apan är här. Nej. Jag hör nu. Jag känner, menar jag. Rösten säger sluta. Sluta skrika som en idiot. Kan du snälla bara vara tyst? Okej, nu går vi uppåt. Nu går vi uppåt. Kom igen Crash, you can do this. Okej, så där ja. Okej, men det här blir väl bra. Åh, perfect, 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 perfect. Fisken är really konstig. Oh my god, oh my god. Apan är jobbig. Han är en psykopat. Oh my god, jag klarar det här. Okej. Ser ni det här? Det är nu vi ska hoppa. Okej. Det här rullar på jättebra. Så vi kanske kan ha en till bana. Vi får väl se vad som händer. Vad händer? Okej. Alltså man förtjänar ju såna här banor efter den som hände förut. Alltså ni skulle ha hört mig. Herregud. Måste man gå tillbaks eller något? Nej, jag chansar inte. Okej. Bra där. Härligt. Vi har 22 liv och vad är det som förväntar oss? Jag har ingen aning. Oh my god. Oh my god. Okej. Oh my god. Oh my god. Så ja. Oh my god. Oh my god. Okej. Oh my god. Så. Hörni, det är dags för bonus och som jag alltid brukar säga, eller som jag alltid, som det alltid brukar hända, jag failar på första försöket, så det blir en fail igen säkert. Ja, jag visste. Det är en sån här bana. Jag visste. Nej, jag orkar inte tala lådor här hörni. Nej. Inte idag. Oh! Däremot kan vi alltid ta alla liv. Denny. Fantastiskt. Okej. Nu kör vi. Nu. Okej, nu kör vi. Jag glömde fisken helt enkelt. Men det gör inget, vi återhämtar oss på den här. Och så. Oh my god. Det är slutet. Okej. Jag vet. Alltså det här. Crash, I'm sorry buddy. I'm so sorry. Men hörni, vad känner ni? Ja, vi kör en till bana. Då ska vi köra den här med psykopaten som har kommit ut från psyket och vi får väl se hur det går för oss. För hittills har det inte gått så bra. Och okej, vi gör så här. Alltså det här blir ju inte bra. Okej. Jag vill spränga honom. Okej, nu gör vi så. Sprängs då! Alltså tur, ah.
Okej, nu kommer han studsa hit. Och jag vet inte vad jag ska göra. Han kommer inte vara kvar. Kolla den jäveln, alltså han klarar sig. Oj, inte jag, fan. Hur svår ska den här banan egentligen vara? Den ska egentligen inte ens vara svår. Please. Please, please. Please. Oh my god. Vad? Jag klarade. Jaha. Jag klarade. Alltså va? Hörrni, det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Glöm inte att trycka på tumme upp-knappen. Och glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen för att, ja, ge mig support. Och för att inte missa några av mina videos. Imorgon kommer det en liten special bonusvideo. Så glöm inte att checka in den. Och sen, ja, så ses vi i min nästa video. Ha det så bra. Hej då. Bye!